Drömmer du om en egen pool? Vi hjälper dig från idé till färdig badmiljö. Hos oss hittar du alla slags pooler, pooltak, värmepumpar, städrobotar, kemi och kunskap. Just nu har vi en stor kampanj med bland annat 20% på Vellis spabad och swimspa. Ni hittar oss på Arabygatan 80 i Växjö och Gullbärnavägen 2 i Karlskrona.